När de kom till den plats som kallas skallen korsfäste de honom och förbrytarna, den ene till höger och den andra till vänster. Jesus sa: Fader, förlåt dem, de vet inte vad de gör. Den ene av förbrytarna som hängde där smädade honom och sa: Är inte du Messias? Hjälp då dig själv och oss. Men då tillrättavisade honom den andra. Och han sa: Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike. Jesus svarade: Sannerligen, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Jesus för världen givit sitt liv, öppnade ögon, Herre mig, mig att förlossa, offrar han sig. Det var nu kring sjätte timmen. Då blev det mörkt över hela jorden ända till nionde timmen. Det var solen som förmörkades. Förhänget i templet brast mitt itu. Och Jesus ropade med hög röst: Fader, i dina händer lämnar jag min ande. När han hade sagt detta slutade han att andas. Idag målar vi jotatecknen röda så att vi får ett pärlband eller ett blodomlopp som löper genom korset. Det var och är av kärlek som Jesus gav sitt liv. Vi målar och ber: Herre Jesus, förbarma dig. Vi känner in den kärlek som inte sparade något för att rädda oss. Det var för mig. Kristus, välsigna oss med ditt heliga kors, till försoning och frihet, till läkedom för dina sår. Dödens udd är bruten, och detta kors är nyckeln till paradiset.